sen har fickan. Ja, och det är precis den jag letar efter. Och jag letar efter den här som jag redan har hittat. Snabbt du bygger. En till. Ja, 1, 2, 3, 4. Vilken bit letar vi nu efter då? Den och de finns där borta. Nu kommer hiss. Okej. Aha, lite mer framåt. Vad var det du skulle ha? Du får kolla. Exakt här. Och sen ner. Och ner, längst ner. Ner. Vilken färg skulle det vara? En gul 4. En gul 4.